Att 2014 var året då vi förlorade Alice Babs har väl knappast undgått någon. Två boxar har kommit i höst som den Alice Babs intresserade givetvis bör skaffa sig. Vi minns Alice Babs 1924-2014 är en sexsidig box med tidigare outgivna inspelningar gjorda mellan 1939 och 63. Det är jazz, ballader, visor, slager samt låtar med Swedance. Det är 129 stycken inspelningar. Och här finns mycket att hämta för den Babs-intresserade. Både mer lättlyssnat och mer seriöst material. Väldigt vackert, mycket inspelningar gjorda ihop med Bengt Hallberg. Man fattar inte hur mycket hon spelade in. De gjorde oerhört mycket tillsammans. Som vanligt när det gäller Wax Records så är det en fin booklet med fina bilder och väldigt mycket information som man vet varifrån låtarna kommer. Kan man inte rekommendera till den som vill ha en stor dos Alice Babs. Det här är bra och att det tidigare outgivet gör absolut ingenting. Det är riktigt bra. Den stora Alice Babs-boxen har kommit ut också. Så här ser den ut. Innehåller ett fint häfte med information om de här filmerna. Det är alltså filmer samt en bonus-DVD med dokumentär Naturrättens hemlighet. Och reklamfilmer hon har gjort för olika bolag. Den som söker Swing It Magistern får inte här. Den finns inte med här. Den finns ju dock i en annan box ihop med Swing It Fröken uppföraren. Så de två kan man skaffa sig ändå. Det här är en Trallande Jänta från 42. Örnungar från 44. Sången och Stockholm från 47. Julskur 53 och Resan till dig från 53. Som bonusmaterial får vi även lite filmografier så vi kan läsa på texten på DVD, alltså på DVD-menyn om vad som är som var med i filmerna. Och även affischer. Statens filmarkivet har alltså digitaliserat alla sina affischer. De finns sökbara på Kungliga biblioteket och så här får man även se gamla filmaffischer från det här. Är det strålande filmer, vackert att se. Filmerna är ibland inte väldigt lättvika men den som vill ha en bild av full porträtt av skådespelaren Alice Babs bör givetvis skaffa denna box, den stora Alice Babs-boxen. Kan varmt och oförlomerat rekommenderas till alla Babs älskare och det är perfekt att ha båda dessa boxar samtidigt. De är bra komplement till varandra.